Tjena, välkommen till Övrigt Gloss, den svenska kanalen. Idag är det onsdag, vad testar vi då? Då testar vi någonting från Cigar City. Guya Bera, Citra Pale Ale, Cigar City, Hecho Humano, Born in Tampa. Ja, okej. Okay. Brewed with Citra Hop, så det kunde vi nästan misstänka. Our brewers feel that the same reverence and appreciation... for the traditional Latin Guayabera shirt that we do for the Citra hop varietal, a hop that imparts notes of tangerine, lime, berries to this American pale ale. Okay, drink fresh, do not age. Nej, har inte gjort det. Den är ganska ny också, den släpptes, var det 1 september? Jag har ju min lilla fusklapp här. Åh, skickat. 23,90. 50 IBU, 5,5% säljstart. Ja, 1 september. Jag läst på det jag har gjort. Ska vi ta vad de säger också. Humlaromatisk smak med inslag av ananas, passionsfrukt, knäckebröd och apelsinblommor. Apelsinblommor är det samma som... ja, vad sa vi? Tangerine. Skulle kunna vara samma ton där. Ja, blod och glas. Det är väl inte helt korrekt då. Jag tog i alla fall Cigar City-tröja. Okej, okay, man knäpper en bild. Om inte så... ja, stäng av och titta på något annat. Det blir nog bra. Fusklappen, tillbaka. Gäller vi. Men vi doftar lite först, va? Eller, va? Det bestämmer väl jag. Ganska tråkig och intetsägande doft faktiskt. Jag hade nog förväntat mig en mycket större fräschör när de säger så där. Känns nästan lite... platt. Ja, det behöver inte vara så. Pale ale förvisso, det ska väl inte vara liksom så där. Men när de säger så där och går ut på det och när jag tar humlen med sittra på det här viset så borde det ha kunnat varit en liten fräschare ton rent fantasimässigt. I min värld i alla fall. Men vi prövar väl då. Tjena! Jag förväntar mig lite mer om den här. Det är en okej, okay, pale, inga konstigheter. Men så som jag upplevde doften så var smaken också faktiskt. Utan den var ganska platt och tråkigbottnig. Men mot vad det jag förväntade. Jag hade ju, när de säger sådär hade jag nästan förväntat sig liksom lite av en citrabomb. Och så är det ju inte på långa vägar. Nektarinen kan ge dem. Men den är inte dålig, men den är ganska tråkig. Inslag av ananas. Nej, not so much. Passionsfrukt. Nej, not so much. Knäckebröd. Ja, om jag sa den tråkiga maltbotten då, eller vad jag sa. Ja, okej. Säg knäckebröd då, om ni vill. Och apelsinblommor. Ja, det är apelsinblommor eller tangerine som Cigar City själva skrev. Jag vet inte, avgör själva. Men det är väl ungefär det som finns. Den är inte dålig, men den är ju alldeles för tråkig när man går ut och säger så. Det är mycket roligt. Antalsnittet ligger på 3,76, rate B på 3,65. 93 overall, 97 i stil. Vad hamnar vi på då? Blame 3. Kanske lite över. Nej, jag stannar där. Alltså, vanlig Blame 3. Inte dålig, men... man går ut så hårt och säger att jag ska göra något. Och de brukar faktiskt göra riktigt bra. Vad heter den? Som är så sjukt bra. De har en gos där, va? Och den är ju sjukt bra. Och de gör ju väldigt bra överlag. Men den här är inte alls något monster i deras sortiment. Blame 3, Cigar City. Tjena!